Hej hej människor, välkomna hit till spelstugan och lite Minecraft för första gången. Och vi har med oss Macmillan här. Hej! Hej! Vi ska bygga ett hus, precis här, som jag kan bo i. Och jag kände att eftersom att jag är så nå på Minecraft så vill jag lite hjälp. Från experten. Ja, exakt. Verkligen. Men så vi får börja med att skapa lite utrymme. Och då börjar jag lagga direkt såklart, för att vi rensar. Åh jävlar. Jag kan ta alla blommor som du får. Yes. Där borta ser vi Macmillans hus också. Riktigt fint. Det blir lite utrymme. Hur ska det se ut? Hur det ska se ut, det vet jag inte riktigt. Typ ett vanligt hus. Alltså. Det ska se ut som ett hus. Mm. Ja, exakt. Nej, men det behöver inte vara något jättemärkvärdigt. Ja, vi kanske kan börja bygga på huset då. Ja, jag har dirt. Nej. Nej. Inte dirt. Jag har dark oak, stone bricks. Oakwood slabs har jag. Det har ingenting. Det har ingenting, nej. Nej. Men kan man inte bara göra sådär? Ja, du körde på stone bricks. Ja. Ja. De var ju fina. Slabs. Men nu blir ju mörkt direkt här. Ja, vi får gå och lägga oss. Ja. Ja. Vi får gå och lägga oss direkt. Ja. Men då tar vi nu en paus. Så där, nu är det dag igen så kan vi fortsätta huset och Macmillan börjar kaxa med två creepers direkt. Nej, nej, nej! Take it easy, mate! Det kom en till från ingenstans. Ska vi spöa dem eller? Nej, jag ramlade ner ett hål där. Nej, nej, nej. Ta dem bakifrån då. Båda samtidigt. Nej. Ja, det gick ju. Så är det en till. Jag kommer till. Vad är det här? Inte bästa stället, men jättemycket fin. Tiden. Fuck. Ja, det gör vi inte jättemycket. Fint håll. Hus var det, ja. Kanske börja med att göra... Gräva ut marken ett block. Vänta, det är ju... Det finns sånt här. Oj. Nä. Men dirt räckte inte. Det blir mer dirt här. Jaha. Nej, men vad fan, så gick min spade sönder. Can you lend me yours? Jag tror inte jag. Nej. Då måste jag göra en spade. Har jag en? Precis. Workbenchen står väl här? Jag har ett slag på min spade. Oj då. Så du kan göra den till mig också. Har jag inte? Va? Varför har inte jag någon pinna på mig? Jo, det har jag. Tänkte väl. Nej, hur många spade? Sånt skulle kunna. 2-6 och så en grej. Jaha, det var så här. Fink! Det var så lite. Jag vet inte, är det här lagom storlek tror du? Ja. Om du kollar ditåt då, så ser du ju att jag föredrar större. Ja, jo, det är sant. Nej, men det är väl helt okej, tror jag. Ja, jag kommer inte direkt ha så mycket i huset, så. Det är mest för fint skull.
Och en säng kan vara bra att ha. Ja. Istället för att sova i mitt hus. Ja, precis. Den kan jag lägga där eller den där. Jaha, du var snabbare med. Går runt och täpper hål. Ja, det kan du göra faktiskt. Inte så mycket hål. Så jag gör fel direkt. Så ska det vara. Ja. Varför gör du slabs och inte vanligt? Jag vet inte, det känns bättre. Det känns varför bryr sig där? Vadå? Ja men skitsam. Fan, hur tänkte jag nu då? Om man har... Ja, precis. Ja, det kanske kan gå. Är det där väggen också? Ja, jag tänkte det. Men då måste vi göra så här. Nu förstår jag inte. Så där kanske. Antingen, antingen att bara sidorna är stone bricks eller att de kommer lite då och då. Knutarna kanske. Är stone bricks alltså. Ja, man kanske kör knutarna bara. Ja. Och sen, ja, eller taket. Ja. Och knutar också. Djurplågeri. Ja. Ska du se? Du såg ingenting. Nej. Då ska jag äta bort den där jag var släm som jag satt ut där och så. Ja. Trevligt. Det är väl bättre att börja med väggarna kanske. Nu gick någonting sönder där. Ja. Gud. Ja, men jag tittar. Jag hade en yxa i fickan. Du hade det, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, den ska inte vara där, men... Där ska den vara. Så har jag inte min dörr med mig. Någonting sånt kanske? Wow. Där är dörren. Vänta, vad fan? Jag har ju typ redan slut på dark oak. Det går väldigt fort. Du, jag har lite här också. Ja. Kan få dem av mig. Ja, för det var inte alls du som fick den av mig innan. Stone kan jag sätta ut om du vill. Ja, det vore nice. Vilken höjd? 3 kanske? Eller vad tror du? Nej, vänta. Då blir ju taket... då ska jag en högre. Ja. Sätter du taket nu så blir den ju här. Blir det för högt eller? Du vill ju ha den så här. Ja. Nej, det borde väl funka. Så går taket ut. Så. Jo, det kommer gå åt lite material alltså, känner jag. Ja, det kommer det. Ja, du tänker att hela taket ska vara stone bricks. Inte nödvändigtvis, men... Men, ja. Kanske funkar. Tänker jag, alltså, vill du ha 3 spaces, måste du ha 4 spaces för att kunna få in taket, liksom. Mm, annars är taket precis i huvudet. Typ. Jag skulle ju behöva lite fönster också. Vill du ha flät eller vill du ha? Flät är ju snyggare. Ja, då tar vi flät i så fall. Om det är snyggare. Ja. Nu är frågan om du ska köra stonebricksen liksom så här. Ja, det var ju det jag tänkte. Eller hur menar du nu? Så där. Så att det liksom går. Ja, just det. Det skulle man kunna ha faktiskt. Det kan vi fixa på en gång. Jag vet inte.
tycker henne om det. Ja, jag tror det kan bli fint. Stänger in dig. Ja, lite. Dammit. Ja, vi kommer ju få göra lite rum för fönster också så. Mm, det men, kommer vi behöva. Ja, då blir det så där. Går vi tillbaka, fixar material och så sover vi då kanske. Oj, jävlar, det är redan mörkt. Herregud. Ja, då tar vi paus igen då. Så där, ny dag. McMillan är inte riktigt tillbaka än, men jag tror att han kommer snart. Jag tänkte att vi kan fortsätta utan han. Då ska vi bygga klart väggarna. Kan vara bra grann. Vi gick ut på natten för att hämta Dark Oak, så vi skulle ha mer tid på dagen. Och han, McMillan dog nästan av en Enderman. Men jag lyckades rädda livet på han. Tur var väl det. Jag vet inte varför han... Han borde ju komma tillbaka nu. Ja, skitsamma. Han får skylla sig själv. Att han missar det fina huset. En dörr ska vi ha. Kan jag sådär? Kanske sådär. Nej. Går det inte att... Går det inte att sätta den? Nej. Vad dumt. Den kan jag inte ha där då. Vad ska jag ha där då istället? Den kanske... Ja... Kanske. Kanske. Vart ska jag ha fönsterna då? Sådär. Sådär. Eller ska jag ha... Sådär fram kanske. Ja, så gör vi nog faktiskt. Mm, helt okej. Inte supersnyggt kanske, men... Hur blir det då här då? En, två... Ska vi ha en, två... 3, 4, 5, 6, 7, 8. Då blir det 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sådär blir det i så fall. Ja, perfekt. Är det lika här? 1, 2, 3, 4. Borde det då? 1, 2, 3, 4. Nej, det var det inte. Nej, såklart, var du med. Då kanske vi gör så här då bara. Nej, det gör vi fan inte. Det såg jättedumt ut. Då gör vi givetvis likadant som på andra sidan. Så här ja. Mm, det blir nog bra. Hur sa vi nu då? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sådär, jag tror det blir ganska bra faktiskt. Då vill jag bara upp och göra klart taket. Hur ska taket se ut då? Oj då. Ska vi... Nej, vi... Vi kan inte ha det där. Ska vi ha vanliga stones? Nej. Nej, det går väl inte. Hur ser det ut nerifrån? Ja, jag vet inte. Kanske. Det var inte den jag skulle... Just det, jag har ingen pickaxe, nej. Skulle jag såklart ha fixat i förväg. Dum som jag är, har jag inte gjort det. Sen borde jag fixa en liten kong också, men det blir ett senare projekt. Nej. Alltså, hur tänker jag när jag spelar här?
Om vi testar och sätter ut dem lite grann så... Jag hade ju hellre haft clay, men vi har inte hittat någon mesa så här. Så har jag säkert inte ens... Nej, då har jag långt ifrån tillräckligt många sten. Fan, hur gör jag då? Gravel, nej usch. Hur ska jag ha mitt tak? Jag vet faktiskt inte. Känns ju jättedumt att jag inte... Om jag inte kommer på... Jag måste göra tak liksom. Det blir lite dumt annars. Men alltså stone ser väl helt okej ut. Vi får nog... gå till smedjan tror jag. Och göra lite mer stone. För jag tror att jag hade massa cobble på mig. Jag ska kolla. Mm, cobble har jag på mig. Här inne är det riktigt fint tycker jag. Det har McMillan gjort väldigt bra. Så där. Jag vill lite stone och... Kan jag? Vänta, så där blir det. Jag har ju typ inget iron så. Då har jag en pickaxe. Känns bra. Och här står McMillan AFK. Jag vet inte varför. Jag kan ju faktiskt visa lite i huset här. Här har vi svenska flaggan. Här har vi en skiva som låter jätteilla. Skivspelaren, tavla, finska flaggan. Vatten. Oj, jag tog mig in. Lava. Två sängar, den kan jag faktiskt ta på en gång. För att jag inte hade något hem. Så fick jag sova här. Jag hade ett hem innan, men det blev så oerhört fult så... Oj, det här var nytt. Allt jag sett. Sen ser det ut så här uppe. Måste tagit en stund att bygga faktiskt. Sen var utsikten här. Och här, där har vi en liten farm. Där vi får vete och potatis och morotar och sånt där. Och där kommer, vem kommer springandes där? Krimman kommer springandes där. Så det ser jag det. Han har ett hus längre bort. Där borta ser man en. Han har byggt sitt hus i lera. Jag vet inte varför. Behöver vi få... Ja, det här tar ju tid. Vi tar en paus. Så där, nu kan vi fortsätta på huset igen. Och en spindel är väl. Nu är McMillan tillbaka också. Jag är tillbaka. Ja. Alla önskar mig. Ja. Eller nej. Vi pratade lite skit om det medan du var borta. Jaha. Ja. Det är... Det är alltid kul. Ja. Nej men vad fan gör jag? Nu, du kör stone. Ja, jag vet inte. Jag tror inte jag är så nöjd med det men. Nej, jag tycker inte om det. Straight forward. Men jag vet inte riktigt. Vad fan ska jag annars ha? Vill du ha det platt eller vill du ha liksom ja, lite snett. Jag vill ha någon typ av form på huset antar jag. Okay. Alltså har jag för lite sten nu igen? Alltså vad fan är det här för jävla spel? Jag borde döda spindeln. Alltså jag tyckte jag gjorde mycket sten som helst. Det gjorde jag tydligen inte. En, två, tre. Och med krimman också. Jaså? En diamanthjälm. Vad fan har han? Han har ett svärd också. Hopp. Mm. Sånt kan man ju ha också. Fancy, ja.
Är det en liten zombie som simmar runt här? Du puttade ut mig. Nå. Alltså jag tyckte jag gjorde hur mycket som helst. Men... oj, där ska du lägga. En stone har jag. Nej, 64 också. Vanlig stone? 65 stone har jag. Ja, men ge till mig då. Eller är det cobblestone? Jag är hit skit. Ja fan, det behöver jag inte hålla på här. Kunde du ju sagt på en gång. Men jag visste inte om det. Men jag kommer inte ens ner för en jävla steg. Oj. Smaka svärd. Tyckte du inte att han var död dog? Men... nej. Nej. Tyckte faktiskt inte det. Nu ska vi se. Det känns inte som att dörren på sin riktning. För att den är så ljus menar du? Ja. Går det att ha mörka dörr? Ja. Ja. Alltså jag är ju sämst på att bygga. Så du kan ju också göra dörrar i iron. Ja. Sten vet jag inte riktigt hur det är. Kanske man ska ju kika på det. Ja. Vad händer nu? Mamma mia. Jag vet inte riktigt. Kan jag... rassa ut sängen eller? Fint ska det vara. Ja, eller hur? Alltså jag tror att jag börjar bli ganska... alltså taket är fan inte ett dugg nöjd med, men jag tror det får lov att vara så just nu. Ja. Tills jag kommer på något bättre att bygga med. Faktiskt. Clay har jag fortfarande inte hittat så att... nej, precis. Det, annars hade jag ju tagit det. Sen ska jag fixa någon typ av gång från huset till ditt hus också. Tycker jag. Mm. Men det får vi nog göra i ett annat avsnitt. Yes. Aj! Jesus. Tumma gärna upp om ni är där. Och prenumerera gärna. Ha det gött. Hej då!